Just nu sommardeals på Circle K. Kom förbi och släck törsten med två valfria drycker för 39 kronor. Eller ta en mysig fikapaus med familjen i solen, medan någon blir av med lite spring i benen. Och stannar du nu får du dessutom köpa ett sexpack Coca-Cola för bara 32 kronor. Vi ses på Circle K i sommar.